Att träna på något annat än det man ska spela inför publik kan verka kontraintuitivt för vissa musiker, men det kan faktiskt vara en mycket effektiv strategi för att uppnå självförtroende och precision när man väl står på scenen. För det första kan det vara svårt att få rätt inställning när man tränar på det faktiska musikstycket som man ska framföra. Stress och nervositet kan lätt komma in i bilden, vilket kan påverka ens prestation negativt. Genom att istället öva på något annat, något som inte är så viktigt för en själv eller publiken, kan man skapa en mer avslappnad och trygg inställning till övandet. För det andra kan träning på något annat än det man ska spela ge en möjlighet att utveckla grundläggande färdigheter som är viktiga för en musiker. Till exempel kan övning på skalor, ackord, rytm eller dynamik vara lika viktigt som själva musikstycket och kan ge musiken en bättre förståelse för musikens byggstenar. Genom att ha en stabil grund i dessa grundläggande färdigheter kan man känna sig mer självsäker när man väl ska framföra musik inför publik. För det tredje kan övning på något annat än det man ska spela bidra till att utveckla en bredd i ens musikaliska färdigheter. Genom att utforska olika genrer och stilar kan man få en mer mångsidig uppsättning färdigheter och man kan lära sig att anpassa sig till olika typer av publik och situationer. Detta kan hjälpa till att undvika att fastna i en enda stil eller genre och ge en större känsla av flexibilitet och självförtroende. Slutligen kan övning på något annat än det man ska spela bidra till att minska risken för tristess och monotoni i övningsschemat. Att bara öva på samma musikstycke om och om igen kan lätt bli tråkigt och demotiverande- vilket kan påverka ens prestation negativt. Genom att variera övningarna och utmana sig själv med nya utmaningar kan man hålla motivationen uppe och känna sig mer entusiastisk inför att framföra musik inför publik. Sammanfattningsvis kan träning på något annat än det man ska spela inför publik vara en effektiv strategi för att öka självförtroendet och precisionen när man väl står på scenen. Genom att undvika stress och nervositet, utveckla grundläggande färdigheter, bredda ens musikaliska färdigheter och undvika tristess kan man uppnå bättre prestationer och känna sig mer självsäker som musiker.